Hej och välkommen till julvloggen. Idag så tänkte jag dekorera den här som glasen har gått sönder på. Så jag tänkte använda det lite av det jag köpte. Så jag ska spåna lite fritt här nu hur jag ska göra för att få det här bra. Så, var man klar. Jag är ganska nöjd, så ja, det var allt för idag. Vi ses nästa julvlogg, hoppas jag. Hej då!